Vi är nyvakna. Vissa är inte nyvakna alls. Jag är så mycket. Får lite bröd. Och nej, uff. Det är ljust. Vi är hemma snart. Klockan är väl typ 5 på morgonen. Här uppe. Men Här nere. Det är klockan 10:30. Ja, ta ut det. Ja. Ja? Ja, inte. Clock time. Yes. Visst är klock. Det är lokal tid. Det är klockis det. Det är uret. Ja, det är urdumt. Nu lackar vi ur. Ja, det är klockrent. Juice, lite bröd. Complimentary kan vi säga att det är. Vi har lite yoghurt efterrätt. Ja, that's it. Yoghurt?